1500 konsert. Kom åt folk, då var bullarna klara igen då! Hade jag bott i Småland hade jag varit religiös, då hade jag varit med i frikyrkan eller något. Men jag, vadå, jag är religiös på det här sättet istället liksom. Jag tycker, jag har, det är det som driver mig va. Jag är ju rockidiot så att det, någonstans där har jag den här biten just att det är konserter. Men egentligen så, det handlar ju om moder jord och universum här va. Vi ska liksom rädda jorden här, alltså, vi ska förena jorden här så vi lägger av med bråk och allt sånt här. Så någonstans så jobbar man ju, det är ju det handlar om hela tiden va. Det är Happy Dead Man, Roger. Ja, en sann musikentusiast av sällan skådat slag är han. Tompa Eken, 46 år gammal, född och uppvuxen i Handen utanför Stockholm. Redan som liten 11-årig grabb visste han att det var rock'n'roll som gällde. Men först mot slutet av 70-talet hade rockidioten i Tompa vuxit sig så stark att det var dags att förverkliga rockvisionerna. Vi var ett gäng som bodde där i Handen och vi, på något vis blev vi oerhört inspirerade av den här grejen som hände i Rågsved, den här oasen och ockupationen. Det var väl typ 79 någon gång. När Ebba Grön kom och det var helsidor i tidningarna och en oas i varje förort va. Och visst, yeah, vi med va. Så det var där vi började någonstans. Då fick ni ett hus som ni arrangerade konserter? Vi gick på kommun först, så körde vi ett antal spelningar då till att börja med. Så att säga. Sen gick vi på kommun och det stod tomma hus runt om. Så att efter ett par tre månader så släppte kommun till då ett hus va. Fast man hade ingen aning om vad det liksom handlade om. För det där huset låg bredvid sjukhuset, långvårdsavdelningen där va. Så att det var ju liksom, ja lite diffust. Vad är det för ungdomar här? Vad ska de göra här liksom? De visste väl inte det riktigt. Det här huset blev då Ultra? Det blev då Ultrahuset. Varför just Ultrahuset? Vi bildade ju förening och så skulle vi ha ett namn. Och när vi satt där en 5-6 pers så var en av oss sa Ultra. Kulturföreningen Ultra, ja, visst det tar vi va. Sen visade det sig ett par år efter att jo då, det hade legat en burk med Nivea Ultra-kräm där på bordet va. Ynka 30 kvadratmeter och konsert två gånger i veckan. På kort tid lyckades Tompa och hans kompisar göra Ultra till ett riktigt begrepp. KSMB, Asta Kask, Hela huset skakar, Nomads och Ebba Grön är bara några av de allra mest namnkunniga bland alla 2000 band som har spelat i Ultrahuset. I maj 1984 var det storfrämmande från Amerika i kåken. Black Flag med Henry Rollins bakom mikrofonen drog givetvis fullt hus. Just honom fick inte jag. Jag fick aldrig någon kontakt med honom för att han gick lite för sig själv och han såg ut som en retad tiger lite grann som allihopa gick där och hjälp. Så tog han av sig tröjan och så hade han så här Search and Destroy, såna här bokstäver på ryggen va, som han, oj hjälp, här inte, det var lite sådär liksom. Men 1988 var det färdigfästat. Kommunen skulle riva huset och ultraanhängarna svarade med ockupation. Efter två månader gav de upp, men innan kommunen påbörjade rivningsarbetet tände någon i föreningen eld på kåken. Efter en tids kringflackande och lokalletande landade till sist Tompa på Café 44 på Södermalm i Stockholm. Där arrangerar han sedan 1990 konserter varje tisdag och torsdag. Och som den entusiast han är har Tompa sett till att minnet av Ultrahuset lever vidare. Han har inte bara bandat alla konserter han varit med och arrangerat. Innan kåken gick upp i rök han Tompa plocka med sig alla möjliga kulturskatter. Ja, här har vi, det här alltså en av de berömda relikerna från gamla Ultrahuset va. Det är alltså en av tapetvåderna från vardagsrummet där alltså. Och då, runt alla fyra väggarna var ju fullklottrade. Så vi har sparat alla de här gamla tapetvåderna, så de ligger här. Oj då.
fixa sitt ordning. Ja, det är olika år. Ett av de första stora banden var, det var Ebba Grön heter det. Ja, visst. Det stämmer alltså. De var inte först alltså. KSMB var där innan då. Mm. De bör ligga här någonstans på djupet. Ska säga. Det här ligger efter datumordning så att säga. Mm. Här är den alltså. Där är den. Stat und Kapitale! Ein, zwei, drei, vier! Just det här med en scen då, det är ju, någonstans har vi i varje människa, alla de här 6 miljarderna, så finns det här, jag vill synas, hej, här är jag va, okej, här är scenen, fan upp med scener över hela världen, va, överallt, upp med människor, säg vad du tycker va, någonstans tycker jag det handlar om, det här med scenen. Det handlar väl om en 1700-1800 kassetter. Ultrahuset tog ungefär 150-200 pers. Café 44, ungefär lika mycket. Ja. Om du fick arrangera en konsert i Globen eller någonting, skulle du vilja det? Liksom där det fanns stort utrymme med något stort band? Jag tycker Globen är för fan. Jag har bara varit inne där en gång, men det är inte, för mig är inte det rock'n'roll, en sån lokal så att säga. Däremot har jag började springa på konserter typ 63-64 själv, så jag har varit på många spelningar och även haft bra upplevelser i sådana lokaler. Men jag tycker inte det. Det är ingenting som jag är intresserad av egentligen att hålla på med. Det här är ju kanon för fan. Här skulle jag vilja se Carola, Elvis Presley, allihopa. Och så står publiken så här nära dem va. Hur reagerar ni då liksom va? Det är liksom en annan grej va. Ja men okej, vi kollar här om vi har genre hippie här, ett norrländskt band som jag kommer inte ens ihåg den. Är det där? Ja, där är den. Ja, där har vi. Och det genre E ska det vara där, va? Då har jag stavat fel. Var det gamla popsikel eller? Det visste du inte då? Nej, jag hade ingen aning om det. Det fick jag reda på nu, bara för någon... Jag har inte haft en aning om det överhuvudtaget. Ska vi slänga in den i? Får vi se om det... Har du... Jag är lite popsikel kanske. Vi drar ner först alltså. Har du B-sidan med dig? Nej, det syns den redaste punkt så det kan inte. Det här är chanelikt alltså. Som har hänt va. Det är fan kul att några har gjort det liksom och hajat vad det handlat om. För att lite grann har jag haft känslan gentemot media överhuvudtaget så där handlar det ju jävligt mycket om det här flash, stort, sälja. Fan vi har ju aldrig riktigt legat till den nivån så att säga va. Så att egentligen, fan det har ju varit... Jag vet inte hur många gånger jag har stått där och liksom kanon, hur jävla bra som helst. Och så är man 10-20 pers och ingen jävel fattar någonting i övriga stan. Va? Om jag säger att du är lite av en musikmissionär, vad säger du då? Ja, musikmissbrukare skulle jag vilja kontra med. Det var jag. Musikmissbrukare och tillika bullomal.
En av de starkaste traditionerna som lever kvar från ultratiden är nämligen bullbaket. För vilket band som spelat i Ultrahuset eller på Café 44 har inte smakat Tompa Ekens kanelbullar. Det är en sån här grej som hör till eller blev vid sidan om. Jag har ingen åldersgräns. Ja, då kan man ta bärs. Men vi ska ju ändå ha något. Vi ska ha kaffe och läsk. Okej, vi bakar bullar. Så att det är den vägen det har börjat, så att säga. Så att, och särskilt tror jag första i Ultrahuset och första åren där så var det var många fler som bakade, va? Vi turades om och gjorde varannan gång och så. Så att då var en helt annan. Ena dagen smakade bullar så och nästan var nästa som hade bakat. Men idag står du varje tisdag och torsdag och bakar bullar. Ja, det har blivit litet ok över det hela. Bullarna liksom. Jag vet inte. Det är väl en del av min identitet idag. Va? Så att man får, okej, man får väl köra det där. Så man är någon liksom bland alla andra liksom. Hur många bullar har du bakat ungefär då? Ja, det är lugnt över 100 000 någonstans. Det vet jag i alla fall. Så att, kanske 200 000. Sjunde i tionde. 12:e, 9:e. Här ska den komma. Elkom Insane Infinite Master. Oj. Los Compadres Insane Freaks from Da Concrete Creek. Infinite Mass och Latin Kings. Vad tycker du om sån här musik annars? Det är inte riktigt mitt, va? Så att, men fan, jag känner ju upp mig för fan. Det är det här. Just att det är ett sånt vitt spektra då, liksom det, allt från som det är Latin Kings till nya hardcoreband som Abinanda och Passage 4 och på sin tid då KSMB och Ebba Grön liksom. Det är väldigt vitt spektra så. Tycker du om all den här musiken själv? Det gör jag inte. Ja, men om jag säger så här, jag gillar den här rocken då, den här Ebba, KSMB, det tempot någonstans, och den här rocken då, Little Richard, Chuck Berry, hela den här svängen tillbaka. Men det är ju jävligt mycket melodier och sånt i det, va? Och det är mycket i dagens musik, det är inte melodier utan det är snarare kom, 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 det är liksom, så kör man, det är mer tal, wow, så här, va? Det är, förstår vad jag menar? Du har snart arrangerat 1500 spelningar. Varför spelar du inte själv i något band? Men jag har lite låtar så här, som jag kör. Det har börjat, jag har försökt och sådär, va. Men jag insåg, vad fan, jag började när jag var 30. Va? Jag insåg rätt snabbt att för fan, nej, jag kommer inte att bli någon rockstjärna med karisma och allt det där. Så fan, okej, det kommer i andra hand liksom. Det är mycket viktigare med scenen och att den grejen funkar hela tiden. Men sen var det så att när vi började och köra den då var vi egentligen 5, 6, 8, 10 pers och jag höll på i flera år och körde en 10-15 låtar. Det var jag som hade gjort alltihopa, men sen slutade det med att alla föll ifrån. Och någonstans var det, ja, det var ju det jag tyckte, va? Så att i slutändan, de sista 10, då har jag kört de låtarna själv, så att säga. Så att ibland hoppar jag upp så där när det är läge liksom, va? Så jag var väl uppe här på Kolingsborg här för ett par veckor sedan. Rev av ett par låtar. De stod kvar, de stack inte unga. Jag skulle behöva 5-10 minuter för att få upp hastigheten lite grann, liksom, känner jag. Det fanns ett tag där jag kunde vara. Ult och koken, ja, ult och koken. Enda stället där jag mådde bra. Du är 46 år idag. Mm. Och 14 år är du 60 idag. Vad gör du då? Om jag inte har coola så är, då kommer jag bara så, jag kanske inte går här, va, men jag kommer bara så hålla det här, jag kör det här. Jag har någonstans, men jag kör tills jag dör, va, det har jag. Så har jag kört sista 10-15 åren, va, så att händer inget annat, va, att man blir handikappad och inte kan jobba med det, då kommer man ju fortsätta, va. Eller coola, va.
Man ska göra det någon gång också. Ultraklockan, ja, jag varje dag. Ja, det var jordens ös. Ja, nej, alltså, nu tappar jag texten och sådär, ni vet ju det. Varje ös och var det jordens ös. Ja, det är verkligen tur att det finns sådana som Tompa Eken i Musiksverige.